Jag minns att jag cyklade förbi en människa på en svart cykel, svartklädd. Så bara kändes det som att någon slog mig med något i nacken. Så minns jag att jag sa, alltså vadå skjuter med en pistol? Så då sa hon, ja, med 5 skott. Man börjar liksom misstänka, kan min son ha gjort detta eller varit inblandad i någon maffia? Hans kompisar slutade komma och hälsa på eftersom alla trodde att han var någon slags måltavla. Eftersom polisen sa att det var någon som var ute efter honom så fattade mina föräldrar beslutet att de skulle lämna Sverige. On Friday evening, police were out in full force again after another man was shot out while sighted. Suspect a lone gunman is behind 15 unsolved shootings in the city, all targeting immigrants and ethnic minorities. Då Peter Mangs häktades strax före 1 på tisdag. Då börjar jag med mord, 13 gånger. Påträffades då död, skjutits med ett. Peter Mangs har berättat för andra. Jag hoppas att det är han så att vi bara äntligen kan gå vidare. Hej, jag skriver till dig för att fråga en sak. Den 28 november blev en person skjuten på Kroksbäcksstigen i Malmö. Det var min bror. Vad var det som hände den kvällen? Hur tänkte du?